Ja, här sitter jag vid mobilbloggen, sjuk som jag är. Så jag kan inte ta för mig så mycket idag. Kolla in lite här vid vad som har hänt under dagen här. Så vi ser att jag fått köra musen med vänsterhanden. Vi ser här, det här har vi den senaste bilden som har kommit in. Vi klickar på den där med vänstern. Så, och det är någon som heter Timmy här som har skickat in en otäck kräft. Det här är kräftpartaj står det här, va? Jajamän, det gör det. Det var spännande. Okej, vi går bakåt här. Vi går bakåt vänstern även. Jag hamnar på första sidan så vi ser här brödfödarna. Andra bulla. Spännande. Det är ingen som har kommenterat. Nej, det gör jag. Ja, det är någon som är förkyld här också, ser jag. Någon som heter Karora. Hon är också förkyld, står det. Första höstförkylningen. Det här, hur en natt slog den sig. Ja, precis som mig faktiskt. Du är också förkyld och vändat. Okej, vi går vidare här. Det ser goda bullar, lite mjölk till dem här, så är det klappat och klart. Bullfest. Här var lite kaffe, det har sett så mycket kaffe på bloggen så... Nej, tack. Här har vi en annan som dricker kaffe. Fika Emelie, så det. Har vi mer? En jägare? Nej, ingen sånt. Kräftskiva, det är alltid spännande. Vad ser vi här? Där, ja. Hallå. Problemuppkopplingen. Oj, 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 det var en stor bild. Ja, men det är så. Det är någon som heter Kronbom. Kräftskiva. Han har pratat på sig där med sina liv. Så ser vi vad det står här. Något försenad loggning på denna. Då denna var förra helgen. Men med tanke på den fina hatten så kunde jag inte underhålla i denna bild. Ja, liksom. Ja. Det var spännande. Så vi ser här. Har vi med en sko? Ja, det är allt spännande med sko. Den ska vi titta. Den ska vi skicka till den här. Ja, det är någon som heter Svensson. Vilka gräsliga skor. Ja, den måste vara sån här arbetardagar. Någon som har kommenterat här, det är, ja, naturligtvis är hon som jobbar i skor för. Hon är mycket nice. Det ser bättre ut, ja. Bättre än vad. Kan man undra. Ja. Här, aha, nu fick jag svar. Det är det som är så bra med bloggarna. Det är som en liten följare, ja. Här har Svensson igen. Dags att säga adjö till de gamla arbetsgångarna. Ja, Vicky har kommenterat igen naturligtvis. De ser faktiskt lite ledsna ut. Annars... Jag är inte att slänga så, men de har nog... Ja, den är svenska nu. Ja, de har skrämt, minst sagt. Så heter man här. Det är bättre att bli tugg av en skoförsäljning. Och här, ja, här har vi mig själv naturligtvis, så jag klickar på mig själv här. Ja, jag är så sjuk på ett rynke och sönder ögonen och en jäkla massa kommentarer. Det är ganska roligt att det kommer ta en sån speciell som sjukdom, men när man skriver lite allvarliga grejer då är det fan ingen som skriver någonting. Här är det. Har vi någon som heter Karo, hon tycker att jag ska jobba på min empati, eller vad menar hon? När jag har förstått det, du får jobba med dubbel empati, förstå hur andra tänker och hur du själv tänker, vad fan. Det är en parti som är starka, säger de för att... Ja, och så säger hon slut igen. Det som liknar 30-årskris tog slut efter 15 år och medelman i någonting som hon har lätt. Det tar tid att växa upp. Det kan ta en karo ut höger. Ja, kan hon ha snorungen med? Eller vad menar hon? Okay. Vi går bakåt här igen. Vi går bakåt. Pappa? Ja? Men jag kan inte. Redaktörens val är alltid intressant. Det är en träckskylt här i. Som är målad på asfalten med ett hjärta. Vi ska gå ut lilla vänner. Pappa ska bara öppna sin biofilm här. Här ser ni. Made in the track. Det är de som har haft 5 stjärnor och så betygsamt. Och har fått 1, 2, 3, 4, 5, 6 kommentarer. Fantastiskt. Okej. Okay. Nu får du nog. Nu stänger vi ner skiten. Åh, ja.